Roger Richtoff. Tackar. Herr ordförande, jag skulle ställa en fråga. Och det rör, vi vet ju att Thomas är väldigt engagerad i de mänskliga rättigheterna. Men idag har jag inte hört ett enda ord om situationen i Sydafrika. Ingen har berört detta. Jag skulle bara vilja fråga. Den situation som råder i Sydafrika är förföljelse av vita jordägare, lantegendomar, sanktionerat från högsta ledningen. Den debatten hör hemma lite grann på ett annat ställe. Men den situationen som är där, sanktionerat från högsta ledningen, äganderätten tas ifrån de här. Har ni uppmärksammat det i regeringen? Och i så fall, på vilket sätt har ni uppmärksammat det? Vi har ju, eller ni har, Sverige har en framträdande roll inom FN. Har ni uppmärksammat det överhuvudtaget? Tack. Tack, Thomas Hammarberg. Nu kanske inte jag representerar regeringen i den här situationen. Inled gärna med herr talman, om man får vara lite formell. Herr talman. Förlåt mig. Jag anser inte att jag representerar regeringen i den här frågan. Och jag vet att våra diplomatiska representanter i olika delar av världen tar upp den här typen av problem så fort mänskliga rättigheter kommer upp. Jag skulle vilja säga att de svenska ambassaderna ute i världen är de kanske mest aktiva när det gäller att verkligen ta upp mänskliga rättighetsfrågor. Och det är någonting som vi måste skydda inför framtiden, för det är viktigt. En del av den svenska utrikespolitiken, en del av de värderingar som vi har i det här landet som vidareförs på det viset. Tack, Roger Richtoff. Ja, herr talman. Det är ju lite specifikt med Sydafrika. Vi tänker på apartheidpolitiken som var tidigare, som vi var emot allihop. Vi ser utvecklingen i Zimbabwe, vad som händer där. Vi är på väg med samma situation, en mycket allvarlig situation i Sydafrika. Och även om man pratar allmänt om mänskliga rättigheter så bör man också kunna rikta fokus i alla fall, tränga ner i det. Vad är det som händer i Sydafrika? Det är en förföljelse utan like, mord och så vidare på de här landtingen. Man borde uppmärksamma det mer. Tack. Tack. Thomas Hammarberg, slutreplik. Ja, det här handlar om i en del fall av kriminella aktioner, och då måste det naturligtvis motverkas av myndigheterna i Sydafrika. Jag vill bara säga det att sen apartheid avskaffades så har Sydafrika byggt upp en rättsapparat som är väldigt positiv. Konstitutionen i Sydafrika är troligen en av de allra bästa i världen. Och det är viktigt att de lyckas hålla kvar vid ett rättssamhälle. Och det har varit problem, det har varit korruption. Och det är naturligtvis något som jag är övertygad om att ambassaden tar upp. Tack. Därmed var replikskiftet.